Hej allesammans och välkommen till dagens lilla video. Idag hade jag tänkt att vi skulle göra en hudvårdsrutin slash get unready with me och prata lite annat än smink. Vi ska göra en liten life update, vi ska prata om livet, om saker som inte nödvändigtvis har med smink och sånt att göra, utan gå ner lite mer på djupet. Jag har några saker att berätta och jag ställde också en fråga på min Instagram här veckan där jag frågade om ni hade några frågor, och det hade ni onekligen. Så jag tänkte att vi skulle svara på det idag, och jag ska också göra min hudvårdsrutin. I stort sett alla de här produkterna är sånt som jag testar ut just nu. Jag ska också lägga en ansiktsmask, en sheetmask och sådär tänkte jag, samtidigt som vi pratar. Om jag glömmer bort att nämna någon produkt så är alla produkter länkade nere i beskrivningen. Och den enda produkten egentligen som jag har använt mycket innan är Reserols Overnight Moisture Mask, som jag älskar, samt min Foreo då, Foreo kanske man säger, och ett massageverktyg från Amelie Sue som jag älskar. Men jag kommer prata om dem lite mer när jag kommer till de stegen. Så jag tänker helt enkelt börja, och jag kommer prata om produkterna, jag kommer prata om mig, jag kommer svara på lite frågor och så. Så vi har en riktig liten mysstund. Jag tänkte att jag slår ihop det här, för ni vill alltid gärna ha mer hudvårdsvideo på min kanal. Och det tänkte jag givetvis göra åt er. Men nu tycker jag att vi kör igång. Jag börjar med att ta bort de här fransarna som jag har haft på mig hela dagen. Jag har haft det här sminket på mig i 13 timmar, 14 timmar vid det här laget. Så jag lägger ner dem tillbaka i sin lilla ask, jag ska tvätta av dem senare sen. Jag tänkte börja med, det är mycket frågor, jag borde ha ett litet hårband, det har jag här, jag tog fram ett. Det är mycket frågor om hur vi trivs i Göteborg och så. Och för er som inte vet det, för ni är ganska många nya på kanalen, så har jag och Fredrik, min fästman alltså, och våran hund Harley flyttat till Göteborg i början av juni. Och det är alltså inte så himla länge sedan. Innan dess så bodde vi i Kalmar, i Småland. Och vi flyttade då i juni till Göteborg. Jag börjar med att ta bort mitt smink, och det gör jag med pre-cleansen ifrån Dermalogica som är helt fantastisk. Vi har bott i Kalmar, Fredrik har bott där sedan 2007 och jag är uppvuxen i Kalmar och runt Kalmar. Hoppas att ni hör mig trots att jag rör mig. Vi trivs jättebra i Göteborg. Det är ju verkligen så himla bra. För er som inte vet det, så har vi flyttat till Göteborg ganska länge. Min pappa bor här sedan några år tillbaka. Och min syster med familj, mina syskonbarn, mina två utav mina syskonbarn, bor också här utanför Göteborg. Så, vad fint. Det är mycket därför som vi har valt just Göteborg. Så lite backstory. Men vi trivs väldigt, väldigt bra. Vi hade väldigt mycket tur och fick ett förstahandskontrakt. Vi bor alltså i en tvåa i Mölndal som ligger i Göteborg då, eller utanför Göteborg, för det är ju en egen liten kommun. Så det är det som, för er som inte då har hängt med på kanalen, ett litet sväng. Jag har drivit den här YouTube-kanalen i snart 3 år, eller snart 4 år. Det måste vara 3 år i januari, måste det bli. Jag tror inte att det är 4 år, jag kanske, jag vet inte, det är lite oklart. Och ja, jag har pratat så mycket här. Just nu är det jättemycket adventskalender på kanalen, vilket är roligt och ansträngande. Men det verkar som att ni verkligen tycker att det är roligt, så därför så fortsätter vi lite till. Jag tar sen, jag har blött en handduk här som ska jag börja tvätta av händerna lite, som jag kommer dra bort pre-cleansen med. Det som jag vill berätta för er, som är den stora skillnaden som anledningen till att jag vill göra den här videon, är som många av er vet så jobbar jag på Body Shop idag. Jag har jobbat där sedan vi flyttade till Göteborg. Jag älskar mitt jobb, alltså så mycket. Älskar mina kollegor, älskar allting. Men jag ska sluta. Och då tänker ni, men du har ju precis börjat. Och det är av en ganska rolig anledning som jag ska sluta, för att jag har blivit erbjuden och tackat jag sedan någon vecka tillbaka ja till att bli butikschef på Makeup Store på Vallgatan här i Göteborg. Det är alltså ungefär vid Kungsportsplatsen, för er som inte bor i Göteborg och hänger här så mycket. Och det är mitt i stan, och de erbjöd mig en tjänst på Makeup Store för, i inspelande stund så är det snart 2 veckor sedan.
Och det känns jätteläskigt på många sätt, men väldigt väldigt roligt. Hur mycket jag än jobbar eller älskar Body Shop, så är det mycket hudvård och sånt, jag tycker det är roligt. Men Makeup Store blir ju väldigt väldigt mycket smink, och det ser jag väldigt mycket fram emot. Så jag kommer uppdatera er lite det senare. Jag kommer börja i slutet nu på oktober, början av november. Jag ber er att inte börja hanta ner mig på jobbet där, som ni har gjort på Body Shop en hel del. Utan vänta, ge mig lite tid. Jag kommer att vara mer öppen med hur jag driver butiken på Vallgatan. Men ni kommer kunna boka in sminkningar med mig och hänga med mig och komma och handla saker utav mig. Men ge mig lite tid innan vi drar igång det. Innan jag fortsätter prata så kommer jag ta face cleanser ifrån Skin Treat, som är ett nytt märke, och det är deras multi action face cleanser. Och det kommer jag att göra med min Foreo. Jag har en liten vattenskål här, så jag börjar med att doppa Foreo lite och bara gör mitt ansikte lite mer blött. Så det är den stora grejen i mitt liv just nu. Jag är väldigt taggad. Jag är väldigt väldigt nervös. Inte så konstigt kanske. Men jag ska bara lägga ut det här lite innan jag börjar. Sedan klickar jag då och kör sektioner. Jag hoppas ni hör mig över vibrationen nu då. Så ja, det är min stora grej. Att jag ska nu börja på en ny utmaning här i livet. Och bli då butikschef i en butik som jag inte har jobbat på tidigare. Så jag är såklart ganska nervös. Så det är det stora som jag vill berätta. Ska vi se här. Och jag hoppas att ni är taggade på att kunna få interakta med mig kanske lite mer än vad ni redan gör. Och hoppas att ni tycker att det ska bli kul att kunna komma. Jag älskar ju verkligen Makeup Store som ett märke. Och har gjort väldigt väldigt länge. Jag snackar ganska lite Makeup Store på kanalen, och det är helt enkelt för att ni har inte visat ett jättestort intresse. Men är ni intresserade av att se mig i Makeup Store, så kommer ju det givetvis att bli så, eftersom jag numera då kommer att jobba med det på heltid. Så det känns väldigt väldigt kul. Grattis till mig. Jag kommer köra klart det här programmet bara och skölja av mitt ansikte innan vi fortsätter, för att jag kan inte prata igenom hela hudvårdsrutinen. Men jag gillar verkligen den här cleansern. Jag har bara använt den i några dagar. Jag kan inte använda den i ögonen, för att då svider det. Men den är en fantastisk, den känns väldigt bra i resten av ansiktet. Det strippar inte min hud eller gör mig torr på något vis. Så det känns väldigt kul. Nu hoppar min lilla hund på mig. Och jag kan ju passa på att, kom gubben. Ska du ha en liten godis kanske? Jag tog fram en för att jag skulle locka upp honom. Kom, hopp. Det här är min lilla hund, jag ska prata om honom lite sen. Oj, nu fick du lite rengöring på ditt öra, älskling. Jag tänkte att jag skulle visa honom bara för att det kommer lite frågor om har lite den, som många vill veta. Så det tänkte jag att jag skulle veta. Men jag ska bara skölja med ansiktet och sen fortsätta. Så, nu har jag tvättat om, men jag ser att det är lite lite lim kvar. Men oj, nu försvann det. Vi ska se om jag bara kan massera bort det lite försiktigt. Man får vara lite försiktig runt ögonen nu. Nu ska vi se. Kanon, jag ska fortsätta med att exfoliera mitt ansikte. Och det gör jag just nu med Daily Microfoliant från Dermalogica. Och då häller man ut lite i handen, så här, det är ett pulver liksom. Jag ska sätta på locket också så att det inte flyger iväg. Sedan tar man lite lite vatten i händerna och masserar ihop det här till en kräm eller vad man säger. Och sen börjar man exfoliera. Den här har jag verkligen verkligen gillat. Nej men så, så att det förstår ni, det händer ganska mycket. Jag kan börja med att svara lite frågor på om hunden. Jag har haft Harley, eller jag och Fredrik har haft Harley i, han fyllde 4 nu va, eller? Har vi haft honom i 3 år? Vi hämtade honom i slutet av oktober för 3 år sedan, tror jag. Jo, men för 3 år sedan. Harley är 4, ja. Det låter ju rimligt. Eller han fyller 4. Så det låter rimligt, för Harley var knappa året när vi hämtade honom då. Han är ju en adopterad hund. Och så där i alla fall då, det är många som frågar det då. Och jag älskar min hund. Vi skaffade honom i en tidpunkt i vårt förhållande. Vi inte har varit samma så jättelänge. Jag och Fredrik har varit samma i 6 år i januari. Och sådär. Och jag var ganska deprimerad när vi skaffade Harley. Och han var räddningen. Alltså jag älskar min hund mer än allt annat. Alltså verkligen mer än allt annat. Det är mycket frågor som sagt om hunden och sådär. Jag har gjort en gammal video där jag pratar mer om hunden. Jag pratar också väldigt mycket om hunden i, ta lite nytt vatten med,
på min Instagram story om ni vill hänga där. Där gör jag ju också jättemycket mer hudvårdsvideor om ni vill se fler hudvårdsvideor än vad jag gör här på kanalen. Jag ska bara dra av den här nu så ska vi fortsätta prata. Sedan tar jag en toner som jag fick ut av Fredrik väldigt nyligen och det är Laneige Skin Toner och det är Normal to Dry Skin. Jag har bara använt den här några kvällar men jag vill inte använda mina exfolierande toners som jag oftast använder när jag har exfolierat ansiktet med en fysisk. Men gud, den är lite tjockare den här tonen så det är lite svårt att få ut produkt på den, men det är lunch. Vanligtvis brukar jag klappa in med utan bomullspad, men yes. Ja. Så det är det i alla fall med hunden och så som jag känner att vi kan prata om idag. Vill ni veta mer om hunden och sådär så kan ni titta på mina vloggar och så. Ofta är ju han väldigt delaktig i dem. Gud vad lent mitt ansikte är nu. Det är många som frågar, alltså säkert 10 stycken av er som skrev på den här lilla Instagram-storyn då och frågade hur jag mår. Och tack så mycket för att ni frågar, jag mår bra. Jag är trött just ikväll, det är fredagkväll när jag spelar in det här ganska sent. Det är mycket nu med adventskalendrar, jag har jobbat väldigt mycket, jag är nervös inför nya jobbet. Ja men det har varit mycket ett tag, Fredrik har också åkt på sjön idag. Så, ja men du vet det är mycket nu. Jag sätter på mig den här lite, det här är Dr. Jart's Ceramidin Facial Mask, Intense Moisturizing Sheet Mask. Och den här har jag fått i någon av kalendrarna, jag behöver inte säga vilken så att ni får spoilers, ni som inte vill ha dem. Så ja, det har varit ganska mycket på senaste, men jag mår väldigt bra, tacksam frågar. Ska vi se här. Ew, nasty. Jag har hört väldigt bra om Dr. Jart, jag tror aldrig att jag har testat någonting från det märket innan. Så det här blir roligt. Den satte ju i alla fall sjukt bra på ansiktet. När jag har en sheetmask på mig så här och jag ska ha på den fulla tiden och känna att jag får det mesta utav det. För det första ska jag ha ut allt serum ur den här. Den var väldigt väldigt dränkt och det verkar inte vara jättemycket kvar i själva förpackningen, men jo då, titta. Kolla hur mycket det var kvar liksom. Det brukar jag ta på nacken och så. Alltså ner här och dra upp lite i ansiktet liksom på alla ställen som inte nödvändigtvis får så mycket. Ska vi se, gud vad bra passform det var på den här masken. Den känns också helt fantastiskt bara så här första. Och så drar jag också ner lite här på tuttområdet. Sedan brukar jag ta en sån här massager och massera ansiktet. Jag ska inte göra det jättemycket nu under tiden som jag pratar, men jag ska göra det en stund off-cam sen. Den här ska jag sitta på i typ 20 minuter. Kom ihåg att ta av sheetmask om de börjar bli torra, för annars så strippar de huden istället och tar ifrån fukt och så, för den suger liksom ut ur huden. Men jag kan massera lite mer sen, och sen är det viktigt att tvätta av de här. Den här är som sagt från Amelie Soe. Och det är ett svenskt hudvårdsmärke som har en salong i Stockholm och den här är helt fantastisk. Jag trodde att jag hade slagit bort den i flytten men jag hittade den när vi plockade upp de 2 sista kartongerna häromdagen faktiskt. Det är någon som frågar, vad använder du för aktivitetsklocka och hur många steg går du i snitt per dag? Jag har en klocka från Huawei som jag fick med när vi köpte, eller när jag köpte min T30 Pro. Jag tycker om den jättemycket. För mest för att jag kan se notiser och sånt där när jag inte har tid att titta på telefonen. Jag kan se om det är någonting viktigt och sådär. Jag går i snitt kanske när jag jobbar mellan 10 000 och 25 000. Det beror alldeles på. Jag går betydligt mer när jag är själv med hunden då, när Fredrik är på sjön. Och för er som inte vet det så är min fästman kapten och kör båtar utomlands. Och han är borta då. Oftast så är det 2 veckor hemma, 2 veckor borta. Men senaste månaderna så har Fredrik varit borta typ en månad och varit hemma 2 istället. För det har varit lite grejer med sitt jobb. Kan han få berätta om någon gång om han vill det. Så det kan variera väldigt, väldigt mycket. Nu ska vi se här. Hur träffades du och Fredrik? Jag och Fredrik träffades när jag började plugga på universitetet för 5 år sedan. Ganska precis nu. Ja, ganska precis nu så är det 5 år sedan vi lärde känna varandra. Eller 6 år sedan. Hur gammal är jag? Det måste ju vara 6 år sedan. Ja, det är fan 6 år sedan. I januari har vi varit tillsammans i 6 år, ja. Gud, det är Fredrik som har koll på sånt där, inte jag. Och vi lärde känna varandra då på universitetet när vi hängde och flängde och gjorde som man gör på universitetet. Ni som har läst eller läser på universitetet vet vad jag snackar om. Och för er som undrar då vad jag har läst så har jag nästan en kandidat i psykologi.
Jag har också läst ett år på lärarprogrammet, men det var inte min grej, kände jag. Skrikiga ungar är inte riktigt min grej. Och det är också väldigt många som frågar om jag och Fredrik vill ha barn, och det vill vi inte ha. Vi planerar i alla fall inte för det alls. Vi får väl se vad tiden ger, men det tror jag inte att vi kommer skaffa. Det är vi ganska bestämda på. Så är det. Älskar dock barn. Mina syskonbarn är i livet. Jag har ju precis i år har jag fått lilla Freja. Hon är ett halvår nu ungefär. Det är min äldsta systers dotter. Och sedan har vi precis fått lilla Olle. Och Olle är bara några veckor gammal. Ja. Det är sjukt roligt med barn. Men jag vill absolut inte ha några själv. Så är det. Det är väldigt många frågor också, som sagt, som jag pratade om jobbet innan då. Jag trivs på Body Shop. Och wow, vilken arbetsplats. Alltså jag älskar mina kollegor. Jag har sagt det innan jag kan säga det igen. De är helt fantastiska människor allihopa. Och speciellt då mina två tjejer som jag jobbar med i min butik är ju helt fenomenala. Om ni tittar på det här. Jag har varit så ledsen över att behöva lämna min arbetsplats. För att jag hade kunnat jobba där hela livet med dem. Wow. Alltså älskar mitt jobb. Älskar att interakta med kunder. Älskar allting. Men det kom upp en sån möjlighet. Och jag kunde inte tacka nej. Det betyder inte att jag aldrig kommer tillbaka till Body Shop. För det finns ju stor chans i framtiden. Så vi får väl se. Eftersom det är många är nya på kanalen också, så är det ju många som vill ha lite så här snabb typ vem är jag och varför har jag börjat med det här? Och jag började med YouTube för att jag var uttråkad. Jag ville göra någonting, jag ville göra någonting kreativt. Jag är en ganska kreativ person och vill ha mycket att göra. Men jag mådde också ganska dåligt när jag började min kanal. Och det tror jag märks att jag mår betydligt bättre nu. För er som har hängt med väldigt länge så tror jag att man märker en ganska stor skillnad på mitt mående liksom. Och jag mår framförallt mycket mycket bättre sedan vi flyttade till Göteborg. Redan förra året, för ett år sedan ganska precis, så blev jag klar med min makeupartistutbildning. Den läste jag här i Göteborg på makeupstudion. Då bodde vi 3 månader hos min pappa. Och bästa beslutet jag tagit. Absolut fantastisk skola. Jag rekommenderar alla som är sugna på att lära sig mer om smink eller vill jobba med smink på något sätt att läsa en makeupartistutbildning hos makeupstudion, för det är helt fantastiskt. Vilken möjlighet. Och det är bland det roligaste jag har gjort i hela mitt liv. Och det är också det tror jag som verkligen vände mitt mående. Alltså mycket. Så jag tror att många i alla fall märker att jag mår mycket bättre nu. Jag ska låta den här masken sitta på lite. Jag ska gå och göra mig en kopp te. Och sen så fortsätter vi och blarra lite med nästa steg. Så, nu har jag förlurat här i lägenheten en liten stund. Gosat lite med min hund, gjort en kopp te. Så nu tänkte jag att vi skulle ta av den här. Åh, det är alltid lika skönt att ta av en mask. Sen brukar jag alltid ta masken och gå ut lite så här, ni vet. På alla ställen som man liksom inte haft masken på. För man vill ju inte vara gammal här, eller se gammal ut här och som en 20-åring i ansiktet liksom, hela livet. No ma'am. Och sen låter jag det här serumet nu sjunka in lite grann. Jag låter det inte bli torrt, för att serum och sånt lägger sig bäst på blöta ytor. Så att det är bra att liksom gå in direkt liksom efter en stund. Men jag låter det sjunka in bara lite, så att det verkligen tas upp i huden. Ja, det är som sagt väldigt mycket frågor, jag förstår det. Jag svarar gärna på lite mer privata frågor om mig i kommentarsfältet på den här videon om ni är sugna på att fråga någonting. Alla följer inte mig på Instagram, även om jag rekommenderar att ni gör det. Ni kanske vill veta lite mer. Jag tänkte vi skulle prata lite om adventskalendrar. Jag vet att det här har blivit helt galet i år. Ni är så många som ber om saker och så. Men sanningen är att jag har inte råd att köpa så många fler. Jag har köpt en hel del, jag har fått några helt gratis. Jag väntar på några till som jag redan har köpt. Och sådär, men det har eskalerat i år. För jag har inte haft en stoppknapp alltså. Jag tar lite serum nu. Och den jag håller på att testa ut nu är Skin Treats Hydra Infused Face Elixir. Och det är ett ganska tjockt serum som är lite mjölkig i konsistensen. Om ni undrar. Men jag gillar det verkligen, jag har använt några nätter hittills. Så vi får se vad jag tycker lite längre fram. Nej men så att det kommer inte bli jättemånga fler kalendrar. Det kommer komma fler. Har ni önskemål så absolut ge dem. Men det kommer inte jättemånga fler. Och så är det många av er som undrar hur ni kan stötta mig för att jag ska öppna fler liksom. Ha råd att öppna fler. Och det enklaste sättet för er att kunna hjälpa till är att
helt enkelt prenumerera, kommentera på allt som du tycker är värt att kommentera på och allt annat också, och använda mina reklamlänkar. Reklamlänkar är de länkarna som är under mina videor, så när ni klickar på dem så kommer ni till rätt produkt, ni handlar precis som vanligt och jag får som så här mellan 5-10% av det ni handlar i som en liten, alltså som en liten peng till mig för att jag har gjort reklam för saker, även om det inte nödvändigtvis är reklam liksom. Så finns det reklamlänkar, använd dem gärna. Till exempel under den här videon, om ni är sugna på några av hudvårdsprodukterna, så finns det reklamlänkar. Alla pengar som jag någonsin tjänar på mina reklamlänkar, vilket inte är många kronor vill jag bara säga, går alltid direkt tillbaka till kanalen. I det här fallet just nu bara kalendrar. Jag köper inte så mycket annat just nu om det inte är någonting som tar slut, och det tar aldrig slut hos mig. Utan, ja, så. Jag tar en liten läppmask, det här är från Yves Loom och det är deras Kiss Mix. Men ja, så det är lättaste sättet för er att stötta mig, att helt enkelt använda länkar som jag spenderar väldigt mycket tid på. Oj, den här var lite så här lite tingling. Jag tror ni, lite pepparmint i typ. Jag ska se om jag tycker om det. Jag har haft väldigt, nej det gillar jag inte. Jag har haft väldigt mycket eksem runt mina läppar och de är fortfarande väldigt, väldigt känsliga. Jag orkar inte resa mig och hämta den nu, men jag kommer att ta på min Laneige Lip Mask, som är min favorit, när jag är färdig sen. Innan jag går och lägger mig. Så det är lite vad som händer i mitt liv just nu. Älskar att ni är här, vi har växt väldigt mycket på kanalen på senaste, eller jag har växt väldigt mycket på kanalen. Och det är väldigt, väldigt kul, och det är bara tack vare er jag är glad att ni är här. Jag hoppas att ni stannar även efter adventskalendrarna. Det är skitkul, men jag gör så mycket mer content än adventskalendrar, så jag hoppas att ni är kvar till dess. Sista steget i min hudvårdsrutin idag är Reserols Overnight Moisture Mask, som är en fuktgivande mask som är helt fantastiskt. Även Reserol är ett svenskt märke. Fruktansvärt bra ingredienser, min hud älskade, alla som jag har hört som har köpt dem efter min rekommendation har älskat dem. Jag kommer bli lite vit i ansiktet först nu när man smörjer in den, men det lägger sig ganska fort. Men så att ni vet så kommer jag bli lite, alltså ser ni att det blir lite så här. Och det kommer det att bli. Gud vilket glow jag kommer ha nu, exfoliering, sheetmask, allt det här, min hud kommer må så bra imorgon, den är så len. Jag försöker alltid att dra uppåt, det är någon som har sagt att det är, eller många som har sagt att det liksom är uppstramande, men jag vet inte. Jag vet inte om jag tycker att det gör någon skillnad. Jag försöker att inte vara så hårdhänt med min hud bara. Jag tog ingen ögonkräm heller, utan den här masken funkar bra upp mot mina ögon, för den är inte så fet, utan jag lägger den inte för långt upp bara, jag är bara precis här på benet. Även om det ser ut som att jag är långt upp så har jag trycket här liksom. Så där har ni egentligen min nuvarande nattrutin. Om ni följer mig på Instagram som sagt så testar jag väldigt mycket ny hudvård. Jag tycker att det är väldigt, väldigt kul. Men det här är några produkter som har funnits i min ganska standardrutin nu sen senaste veckorna. För att jag tycker att de är så himla, himla bra. Och de har varit så himla intressanta. Och allt sådär. Så att jag är, åh nej. Jag skulle torka av min Foreo lite. Och nu hällde jag, eller la jag den i vattenskålen. Jag får lägga den på handduken så länge. Tvätta av den sen. Så ser det ut. Den stora life-updaten är ju som sagt att jag ska byta jobb. Jag är så jävla taggad, ni kommer att få höra mer om det. Kommer som sagt vara mycket mer öppen med att ni får gärna komma på besök. Ni får gärna boka in er på makeup-kurser. Både för att snacka med mig och såklart alltså, köpa makeup-store-grejer liksom. Stötta mig och mitt nya butikschefande såklart. Vore skitkul om ni vill göra. Den här kan jag ju också ta av nu. Jag har också färgat håret igår, som ni ser, så jag har lite fläckar lite här och var i ansiktet. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon, jag hoppas att ni tyckte att det var kul. Det kommer mer hudvård, jag vet bara inte riktigt i vilken form som ni vill se hudvården. Men har ni några förslag vad ni vill se för typ av hudvårdsvideo, så glöm inte bort att lämna det ner i kommentarsfältet. Det jag kan också säga är att det finns en hel vecka på min som jag gjorde för kanske, det är väl närmare, det är våras någon gång kanske. Med hudvårdsvideor, bland annat hudvård för nybörjare och lite sådana där grejer, all min hudvård som jag hade då, rutiner etc. Om ni vill höra lite mer hudvård så kika gärna på dem, jag kan länka den spellistan, min hudvårdsspellista nere i beskrivningen om ni vill se mer hudvård. Tack så mycket för att du är här oavsett, jag är jätteglad och tacksam över att ni allihopa är här, alla 16 000 plus, helt sjukt att ni är 16 000 människor. Om jag skulle bjuda in er allihopa så skulle vi inte få plats i Skandinavium, kan ni förstå.
Tack så mycket för att ni taggar mig, lägger upp mig på Instagram, delar mig, kommenterar, är aktiva. Ni gör allt det här extra roligt, extra möjligt, allting är så himla bra. Hoppas att ni är taggade på lite fler adventskalendrar. Det kommer i alla fall en 7-8 till, även om jag sa att det inte skulle komma så många till. Men de är på väg hem. Och så kommer det säkert ännu fler efter det, för att jag har inga spärrar. Ha en jättebra dag nu, syns i nästa video. Puss och kram.